Ja, det är första gången. Och Nova bara, ja, jag har koll på pinnen, jag hämtar den. Vad är så duktig, mamma, tjej! Vad så sent! Vad är så sent! Ja, vad är så duktig! Ja! Vad är så sent, tjejen! Vad är så fina! Hopp i då, Kylie. Vadå? Nej, vadå? Nova hämtar i pinnen. Kommer du inte upp där? Det är halt på klippan. Det var det Kajl också höll på med. Nu kan man hitta en pinne till då, kasta lite närmare. Nej. Ja, mamma kastade ju lite väl långt bort. Nova, stanna. Kylie kan få simma ut efter. Nej, Nova, stanna. Där. Ja, men. Vad bra att du tittar att jag kastar pinnen. Där ligger pinnen. Hämta den då. Hämta pinnen då, Kylie. Hålla bort i skridskon. Åh, vad duktig tjej! Åh, så duktig! Åh, mamma säger så duktig! Ja, mamma säger så duktig! Åh, vilken duktig tjej mamma har! Va? Ska du ha en pinne, Nova? Var är din pinne då? Vad du är så duktig! Det är fan första gången jag Oj, simmar. vilket ställe jag kastar på, stackars dig, Nova. Vad är det här då? Titta här. Va? Vad du är så duktig! Det där var ju bra motion att stå där och trampa. Aj, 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 mina ben. Ja, det var...